TV-gojset presenteras av Husbilar i Pukavik. Acromacy Media. Netcomp. Ja, då står vi här med tränare Per Jose efter matchen. Hur går din analys efter matchen? Jag är ganska nöjd med våran match ikväll, trots att vi får stryk här. Det som vi får lov att ta med oss är att alltså man kan inte bjuda på mål. Vi bjuder på lite för mycket idag. Sen om man ändå ska vända en sån här match som vi gör idag till våran fördel, när vi går på kort om folk idag igen, då hade vi behövt gått till periodpaus i andra med 3-2 istället för 4-2. Den fyran kom psykologiskt dåligt för oss, energimässigt dåligt för oss. Men annars, jag är jättenöjd med våran inställning och vårat sätt att jobba och spela hockey på. Så att vi får slicka sårna och se fram emot nästa. Vi vilar imorgon och så går vi igång igen på tisdag. Och hur ser det ut i skadeläget i truppen? Ja, Daniel tillbaks på onsdag, Brasar till söndagen, så att vi får väl någon här och någon där. Men det är de som är friska som ska göra att de som är skadade kan inte göra någonting de. Vad ska Per Jose göra ikväll då? Du, han ska se sporten och så ska han sura i soffan. Ja, jag hoppas det släpper och att vi kör nu på onsdag redan igen. Ja, det är tanken det. Vi har ju andra saker än att... Det är klart vi ska analysera lite grann av det här, men vi ska inte överanalysera. Vi har en mycket bra saker att ta med oss och vi har inte råd att grotta ner oss i en match. Inte. Vi ska vinna på onsdag, det är det som gäller. Då kör vi! Tack!